Välkomna tillbaka igen till Olympiastadion i Rom, Stadio Olimpico. Vi bjuder på andra halvlek mellan Lazio och Roma. Alltså 3-0 för Roma efter den första. 3 mål utav Vincenzo Montella. 1-0 i den 13:e minuten, 2-0 i den 29:e och 3-0 i den 37:e. Alla tre under förarbete, efter förarbete av Francesco Totti, som i inledningsmålet klackade bollen förbi Stefano Fiori och Dejan Stankovic fram till 1-0. Via Vincent Candelas perfekta inlägg för Montella. 2-0 var Tottis individuella prestation. Han ryckte förbi 4 stycken Lazio-spelare, sköt, Peruzzi räddade. Returen rakades i mål av Montella, eller tåades i mål sen nästa stått och drömlat med bollen och inte gjort sig av med den. 3-0 Tottis frispark, Montellas nick. Vi kan med en gång konstatera att vi har ett något byte i alla fall gjort i Lazio. Jag ser Karel Poborski på banan. Och det indikerar åtminstone att han är med. Någonting måste ju Zaccheroni göra för att få in på sitt försvarsspel, inte minst. Jag vet inte om Poborski, han är mittfältare, så han går inte in och löser det. Men han kanske kan gå in på högerfält till exempel för att flytta ner Dino Baggio och göra en fyrbackslinje eller någonting. Alldeles utan tvekan är Lazio tvunget att hitta på någonting. Ett snabbt mål, eller i alla fall ett mål inom ramen för första kvarten i den här halvleken, är nog att rekommendera starkt om Lazio ska överhuvudtaget kunna oroa Roma här då. Det var i alla fall Karel Poborski i bild för en kort stund. Stankovic med inlägget. Precis förbi Simone Inzaghi. Nästa ut och Gotardi in. Schweizaren Gotardi in för nästa. Nästas första halvlek var ju helt svart. Och Dino Baggio ut för Poborski. Grino Gotardi. Schweizisk landslagsman. 31 år gammal, offside-vinket. Poborski, tjeckisk landslagsman, 29 år gammal. De två alltså in. Alessandro Nesta och Dino Baggio ut. Så kan få trångmål med det där. Supporterna väntar ju en andra halvlek där säkerligen många förväntar sig att laget kommer att kliva iväg ytterligare. Om inte Lazio får ordning i defensiven så har vi ett halvtidssnack i gott att då kan det bli många mål ytterligare. Samtidigt så har väl Roma, i och för sig har de en del mål att ta in i tabelltoppen på Inter. Men jag tror inte att de har någon anledning att ösa på fullt ut på det sättet. Lazio-supporterna vill nog, eller kräver givetvis, att det blir ordning i defensiven. Och åstadkomma en eller annan reduceringsboll. Jag tror att många Lazio-supportrar ser ett omöjligt uppdrag i att hämta igen de här 3 målen. Framförallt om Francesco Totti fortsätter att vara lika bra i den andra halvleken som han var i den första. Han är inte banans chef. Utan han är ju mästerlig att få se. En förmån att få se en fotbollsmatch med en fotbollsspelare på det humöret. Saker har letats efter i paus i statistiken. Dels är det Romas största seger i historien.
Och dels är det klassiska och historiska vändningar mellan lagen, för det är ett av de två som kan bli värt att komma ihåg om nu inte matchen fryses på den här nivån och bara spelas undan i den andra halvleken. Emerson på frispark, en sen signal. Sen Pankaro var det tuff i den här kampen. Ingen signal kom. Jo då. Det är nog blåst frispark där i alla fall, även fast jag inte hörde signalen. Det är Mihajlovic och Montella, eller domaren i alla fall, fram och samtalar med Montella om något. Nej, det blev aldrig någon frispark. Domaren framförde bara sin synpunkt att Montella kanske la sig lite lätt. Simone Inzaghi får faktiskt med sig den här bollen och ska ha frispark. Vill ta den snabbt och blir stoppad av Emerson. Man väljer att samtala herrarna till detta. Stankovic med det där inlägget. Ni ser själva och hör också på inramningen. Det var Lazio-supportrarna som höll igång där faktiskt. Panucci håller på att göra hörna på det där och gör det också. Bra jobbat av Hernan Crespo. Ja, det är 3-3 hörna i första halvleken. Det är det första i andra halvleken och då är det med andra orden höger hörna för Lazio. Och Sinisa Mihajlovic. Bra slagen, det blir oerhört svårt för målvakten. Men så mycket spelare på sig också, men Antoniola var skicklig. Han har hanterat alla inlägg nästintill felfritt i den första halvleken. Där brukar Pankaro också mot Emerson. Antoniola ut och är lika säker på det inlägget. Det är en iakttagelse, Antoniolis säkra målvaktsspel i luftrummet. En annan är att Totti blev inte av med bollen en enda gång i första halvlek om han inte blev ruffad och fick frispark. Jag tror han hade en felpassning faktiskt, det kan vi fundera på. Ubica får ut och till vänster. Kandela. Honom känner vi igen här ute. Till slut kunde Karu Poborski vinna bollen. Gotardi går in som försvarare i alla fall. Japstam är alltså dopingavstängd. Paolo Negro saknas. Så Lazio har ju försvarsproblem. De saknar flera backar. De har alltså bytt ut Alessandro Nesta, en av världens bästa försvarare. Tardi och Karl Poborski, båda inhoppare i paus, var det som samarbetade. Det var Fiore. Pankaro. Rörelse på Stankovic utåt vänster. Vad finns i mitten? Poborski har kommit med en djupledslöpning. Stankovic med god rörelse. Ja, det är ett underbart mål! Dejan Stankovic har slutat springa med bollen nu, utan sänder iväg en riktig raket med högern. Och Antonioli som gått och plockat ner inlägg mest hela tiden i första halvlek har inte en möjlighet, han lägger sig ju bara. När Dejan Stankovic från 32 meter gör Vincenzo Montella får ursäkta matchens vackraste mål. Dejan Stankovic i den 54 minuten. Och det är 3-1. Och nu blev det tryck på Lazio-anhängarna igen. De vaknade till liv. Fjärde målet för Dejan Stankovic i år. –23-årig jugoslaviska spelare. Här är varningsläge för en hands. Och det är Candela som i sånt fall ska kallas på tillbaka till domaren. Och få ett gult kort. Ja, ett härligt.
vilket mål han gör, Dejan Stankovic. Och vi får därmed en signal att Lazio är kvar i den här matchen. Att de nu bara är två mål efter. Men att de fortfarande måste få tag på Totti. Cotto vinner den där närkampen, Fernando Cotto. Det var nödvändigt mot Montella för Lazios del. Den här långa bollen kan ställa till någonting i Roma-försvaret. Men Simone Inzaghi är lite för vidlyftig i mottagningen av bollen, men vinner en hörna för sitt Lazio. I den närduellen. Med Roma-försvaret. Det som såg uppgivet ut på Lazio-bänken är lite mer förhoppning nu. 10 minuter in i den andra halvleken. Sinisa Mihajlovic med den här hörnan. Den är bra slagen. Den också. Det är ett vasst anfallsvapen. Att kunna använda Mihajlovic precision vid hörnor och frisparkar förstås. Här är han Crespo, det var snyggt men det var ingen lagkamrat som var med på det. Panucci istället. Inget anfallstryck överhuvudtaget i Roma. De försöker nu spela av den andra halvleken. Försvara sin ledning som så strålande spelades till dem i den första halvleken. Det är ju en inställning som ofta kan bli lite kostsam. Särskilt när Lazio nu fått lite häng, lite känsla på att de är med i den här matchen i alla fall. Crespo fällde av Sebina. Mihajlovic. Det är mycket bra. Fick ju läget där Simone Inzaghi. Och Antonioli valde att stå kvar på linjen. Det är en ny hörna utav det där. Och Mihajlovic slår hörnor med precision. Det har vi sett. 3-0 i hörnor i andra halvlek för Lazio. Och Antonioli kommer ut på den. Det var inte mer heller. Stefano Fiore hinner inte upp den. Inkastet är förstås Lazio eftersom Antonioli boxade bort. Dejan Stankovic. Mål från den andra halvleken. Passning av Fiore, där är Stankovic målskytten och Simone Inzaghi och Stankovic samarbetar. Och inte var det mycket inte som räddade Roma den gången. Det var Panucci som fick undan bollen. Det räcker ju att jobba ner och få frispark. Och han blev riktigt arg på Stankovic. Och bjuder på en vänster på Gianni Chedda. Och så är det gult kort upptaget för domaren. Han hade det nog där. Han ser ut som en liten trollkarl där faktiskt, domaren, som lyckades få upp ett gult kort ur handflatan på Dejan Stankovic. Och det blir fortsatt skärmytsling efter den situationen. Det är irriterat. Och det var matchens tredje varning. Den andra på Lazio. Och här kommer reprisen, Del Vecchio. Där kommer Dejan Stankovic, vad han fick kortet för. Och Del Vecchio rusade efter. Stankovic, jag tycker domaren skötte det där bra. Han hade ett gult kort att vifta med efter ett tag också. Det var det som behövdes för att lugna känslan en aning efter den tacklingen. 59 minuten. Dejan Stankovic och Fernando Cotto har fått gula kort i Lazio medan Romas har drabbat Vincent Candela. Eller givits till, vad nu är. Tomassi ska in. Damiano Tomassi. Och han bör brytas in på mittfältet, kanske är det istället för Lima. Kanske är det istället för Emerson. Kanske också en signal att få fart lite grann på Romas spel i den andra halvleken som inte har varit någonting. Exempelvis har vi knappt haft Totti i närheten av bollen. Så fort han fick den i den första halvleken så händer det ju konstruktiva och bra saker sett med Roma-ögon.
Domaren får ge en frispark, en offside-signal. Och då ska vi byta in Damiano Tomasi. Och det är istället för Del Vecchio. Och Del Vecchio går ut. I den 60 minuten. Och det säger väl att Totti får flytta fram en aning då. Alternativt så blir det ännu trängre på mittfältet. Gianni Kedda med den bollen. Nu har de alltså, eller så flyttar de ner också. Candela eller Cafu ytterligare en bit i banan. Annars är Cafu, Lima, Tomasi, Emerson och Candela för tillfället tillsammans med Totti mittfältspelare. Det blir 4-5-1 uppställning. Mer troligt än 3-6-1 i alla fall. Det är uppenbarligen så att det har använts tårgas på läktaren. Och det är därför vi nu tvingas avbryta matchen en stund. De uppgifterna som kommer mig till handa nu är i alla fall att det används tårgas från polisens sida. För att det har varit problem på läktarplats. Det kan de bilderna inte ge oss någon hjälp med att avgöra. Av någon anledning har i alla fall domaren Roberto Rossetti blåst av matchen under ett par minuter. Vi fortsätter spela nu igen och det gör vi med Roma i ledningen, alltså med 3-1 när inledningskvarten av den andra halvleken är avklarad. Kom Tomasi i första bollkontakten och höll på att bli riktigt farligt. Annars har Peruzzi haft en mycket lugn andra halvlek. Som det tycks oss får vi se Totti och Montella som renodlade forwards då i den andra halvleken. Lima vinner boll för Roma. Det där är Tomasi. Fernando Couto missar, men det gjorde ingenting i den situationen för Peruzzi. Kan ändå ta hand om bollen lugnt och säkert. Snyggt tunnare av Lima på Karpoborski. Det där är Gotardi. Igen på Lazios anfallsspel. Simone Inzaghi. Och det är ju väsentligt bättre andra halvlek så här långt från Lazio än så var fallet under matchens inledande 45 minuter. Damiano Tomasi. Cafu kommer utanför. Passningen når Montella. Ska han gå för ett fjärde mål? Vincenzo Montella! Och nu är matchen definitivt avgjord. Och Dejan Stankovic har inte längre gjort matchens vackraste mål. Fullständigt otroligt. Vincenzo Montella gör 4 mål i Rom-derbyt. Och nu stänger han definitivt igen matchen. Fyra mål för Vincenzo Montella som därmed blir historisk. Han har haft en fullständigt sagolik söndagkväll i Rom. Vincenzo Montella. Och nu är det över för Lazios del. Det här kommer de inte igen ifrån. Det finns ingenting som tyder på det. Trots att Lazio gjort en bra inledning 20 här i den andra halvleken. 63 minuter. Ett enda Serie A-mål. Han har gjort det i Champions League också den här säsongen, Vincenzo Montella. Nu har han gjort Romas samtliga 4 mål mot Lazio. Och den här gången gjorde han målet utan minsta lilla hjälp av Francesco Totti.
Det är nästan lika bra att byta ut honom nu. Det kan inte bli bättre. Och det var som att han tyckte att Stankovic hade gjort det snyggaste målet i matchen. Då var han tvungen att pröva någonting liknande själv. Och via ribban bara några fåtal decimeter från krysset kom fjärde målet. Nu skjuter inte Mihajlovic frisparken längre. Det fanns lite hopp under en stund för Lazio, det gjorde det. När Stankovic stängt in 3-1-målet. Men detta 4-1-mål alldeles nyss gör förstås resten av matchen till... en svårartad Lazio-jakt. Stankovic, där gör han ju bra. Och vinner fram ytterligare en hörna. 4-0 i hörnor i andra halvleken för Lazio. Som kan sätta ett litet plustecken i alla fall för hur laget uppträtt i andra halvlek. Här står det faktiskt 1-1. Det jobbiga är de 3 målen som Montella gjorde i den första halvleken. Så haglade in grejer. På Sinisa Mihajlovic samtidigt som Antonio Cassano förbereder sig att hoppa in för Roma. Det där är en bra hörna igen. Och så kommer det bra tryck också från Gianni Chedda i andra boxen. Kåto förlorar töjduellen. Men insparken är given och signalerar. Gianni Chedda med det vänstertrycket. Stankovic, som jag tycker är en av de främsta i Lazio idag, ja, det är ju i och för sig ingen tuff konkurrens. Men han försökte i alla fall i den första halvleken. Säg inte att Montella ska göra ett femte nu, nej. Sen har han varit lyckosam här i den andra i och för sig också med anledning av målet, men ändå. Vi har spelat halva den andra halvleken nu. Det är en fjärdedel kvar. Titta nu, Montella är med i mitten, han är med Tomasi. Tomasi får försöka en gång till, Montella är kvar där inne. Totti är där också, Cafu är där. Och här kommer Emerson. Men han fick inte ut någonting utan det kan bli kontring istället då. Crespo tog lite lång tid på sig. Stankovic misslyckas med den passningen. Det var gott jobbat för Roma av Lima också i defensiven mot Hernan Crespo. Ja du. Det var också en ganska talande bild vi fick på de två tränarna. Capello sa framåt, framåt, kör, kör. Står inte där och vänta. Medans hans kollega Alberto Zaccheroni i Lazio tittade på klockan och tänkte måtte detta snart ta slut. 4-1 alltså för Roma. Jag är rätt påläst så är det en match från 30-talet som är den största segern för Roma förresten. Och det är i så fall 5-0. Och den differensen kommer vi väl knappast få idag. Även om det känns uppgivet från Lazio nu. Efter Montellas fjärde mål alltså. Det tunga skottet ribba in. Montella är kvar på banan. Då är det i och för sig fullständigt farligt varje gång han är i närheten av bollen.
Aurora supportrarna gör allt de kan för att göra den här kvällen ännu mer minnesvärd. Lima avblåst i den här kampen med Gotardi. Stefano Fiore rullar och pankar. Bra spelat av Stefano Fiore. Gotardi i backen. Och Lima igen. De har ju kamp på mittlinjen nyss. Lima vinner bollen. Men det var död, va? Och det är hörna. 5-0 i hörna för Lazio. Jag tror att de borde utnyttja någon av de här hörnerna som här vi slår ofta med hög precision. Någon av dem borde de kunna utnyttja, tycker jag. Det haglar in saker mot honom varje gång han ska slå hörna. Mihajlovic nu lags igen. Och det blir farligt den här gången. Men bollen rullar inte riktigt i blåes väg. Jag kan tänka mig att Capello byter ut Vincenzo Montella mot Antonio Cassano. Inte minst för att han ska få ta emot publikens jubel när han lämnar banan. Här är Totti. Det här kan bli någonting. Francesco Totti, och han lobbar, han lobbar, han lobbar! Ja, vad säger ni, mina damer och herrar? Capello applåderar. Han har varit ytterst delaktig i de första tre Roma-målen. Och det är ju nästintill på förödmjukelsens rand som Peruzzi och Lazio står och tittar på den här bollen. Med en perfekt precision segla in i mål för 5-1 för Roma via ribbans undersida. Han lobbar in 5 mål mot 1. Och Francesco Totti, som ägde den första halvleken, har varit helt osynlig i den andra. Men i den 72:a minuten kliver han fram och gör 5-1-målet för Roma. Ja, det är stor fotbollskonst. Det är stor och överlägsen fotbollskonst. Francesco Totti. Han måste konkurrera om världens bästa, om titeln som världens bästa fotbollsspelare. Romas första hörna i den andra halvleken. Det är 5-1 i den statistiken i andra halvlek. 8-4 totalt. Titta här. Nu får Montella lämna banan. Och då hör vi själva det jublet han får. Det här kan vi titta på några gånger till i och för sig. Det är vacker fotbollskonst. Montellas fjärde mål var ingen fel på heller. Oj, det är en decimeter från krysset. Montella lämnar banan under... dånande ovationer samtidigt som Totti skjuter i kull Pancaro. 75 minuten alltså, Antonio Cassano in istället för Vincenzo Montella. Unga lovande Antonio Cassano.
75. Och det är alltjämt oroligt på läktarplats som ni kan se utav de här bilderna. Här är ju 15 mycket tunga Lazio-minuter kvar. Medan det är en stor glädje förstås för Roma-publiken. Det blåst frispark. Vincenzo Montella har fått någonting i ögat. Kanske är det en tår av lycka. Han har ju haft sitt livskväll. Att göra fyra mål i Rom-derby. Det går han in i historieböckerna på. Och det kommer talas om det i Roma-kretsar under lång tid framöver. För Lazios del handlar det nog om att så tyst som möjligt försöka glömma den här matchen. Om det nu går. Lazio-anhängarna flydde ju från Rom när Roma vann ligaguldet. Och det är nog jobbigt att imorgon ta upp ämnet fotboll när man håller på Lazio. Men det har ju inte bara varit ett bra Roma de har mött, utan de har också mött en Francesco Totti. Om inte i sitt livsform så bra nära. Och de har också fått uppleva en Vincenzo Montella med en otrolig utdelningsprocent. Det fanns 10 minuter av hopp i den andra halvleken för Lazio när Stankovic i 54 stängt in reduceringen till 3-1. Men 10 minuter senare så var det ett ännu tyngre skott ifrån Montella som via ribban gjorde 4-1. Och lobben från Totti gör att vi är framme vid precis det resultatet som står nu. En överraskande stor skillnad mellan lagen. En överraskande stor seger för Roma. Och en överraskande tung förlust för Lazio. Det finns ju några saker vi kan notera från den här matchen. Kanske är det ett sjätte mål för Roma också, Cafu. Men Pancaro vinner den där duellen. Och kan med hjälp av Mihajlovic få undan bollen. Väl? Nej. Cafu går in och snor den. Cafu går in och snor den och här går man för ett sjätte mål i Roma. Ja, vi måste ju sätta ett utropstecken för Francesco Totti och för Vincenzo Montella, det har vi gjort. Vi måste också notera Alessandro Nestas första halvlek som måste vara en av de sämre i hans professionella karriär. Inte minst agent runt 2-0-målet blev ju oerhört jobbigt för Lazio att ta sig vidare i den här matchen. Vi måste också notera... Ja, här är lobben igen. Åh, vackert. Ja, det är... Det är vackert. Vi måste också notera Lazios stora problem med försvarsspelet. Jag tycker ändå att Lazio kan plussa lite för Dejan Stankovic. I alla fall så här långt, 78 minuter in i matchen. Men sen börjar det bli tungt och jobbigt. Peruzzi kan ju inte lastas för målen. Han hade ingen möjlighet på Montellas första nick. Han gjorde ju en utmärkt räddning på Tottis skott innan nästa slarvade. Och Montella kunde tåa in 2-0. Han var chanslös på Montellas tredje nick. Fjärde mål ska vi bara inte prata om. Och Tottis lobb, ja, det är likadant. Peruzzi har ingenting med det här att göra på det sättet. Antonio Cassano som slog igenom i Bari, ny för året i Roma. Lima får en stor yta. Totti. Samarbete med Emerson som får frispark. Styrt 10 kvar att spela. Och de Lazio-anhängarna som inte gått hem redan. Har det nog tungt. Medan Roma-supporterna säkerligen kommer vara kvar och sjunga på Olympiastadion ett tag framöver. Cafu och Cassano med sig in i mitten.
Men löpningen från Cassano blev tokig. De missuppfattade varandra. Borski med lite Lazio-kraft i alla fall. Fernando Couto med en rörig passning. Cassano leker lite fotboll ett tag och blir bryskt omhändertagen av en kombination av Gianni Kedda. Av minst sagt bryskt omhändertagen av Gianni Kedda. Tämligen odiskutabel frispark får vi ändå hålla med om. 9 minuter kvar att spela. Det var ju alldeles för enkelt spelat. Det fanns ingen anledning att blåsa för det heller. Sabina som var så högt upp. Totti arbetar i defensiven. Passningen tänkt för Hernan Crespo från Dejan Stankovic, men den nådde inte fram. Och så ska Asun Sao in i matchen också. Cassano går på den där bollen igen, men Couto, Fernando Couto, kan lätt ta hand om passningen från sin kompis på planen, Damiano Tommaso, i alla fall om vi tittar på frisyrer. För det är burret i de ensamma om på den här arenan. I alla fall på planen. Ni ser själva att det börjar tunnas ut lite grann i publikleden, och det är självklart bara Roma-supportrar i allra största del kvar på Olympiastadion i Rom nu. 2-0 i förra mötet, de här två emellan, och 5-1 alltså just nu. Senaste segern från vårmötet säsongen 99-00 för Lazio. Asun Sao får då äntligen vara med också. Emerson föll i mittcirkelskanten. Han blir väl den som blir utbytt, och rimligen, visst är det så. Asun Sao in och Emerson ut i 84 minuter. Emerson som gjort en mycket nyttig match på mittfältet, precis som innermittfältare ska göra. Så brinner det saker bland supportrarna, tillhörande flagga eller någonting annat från andra sidan kan vi väl tro. Emerson, brasilianaren alltså, tack så mycket till honom. Och in istället med Asun Sao. En brasse till det. 26 år gammal, tredje säsongen i Roma. Han kom från Flamengo i Serie A Brasilien. Och han får några minuter nu. Att titta på Kalle Poborski till exempel som attackerar.
Det löste Göransson Sao på ett utmärkt sätt. Oh! Panucci. Såg lite farligt ut. Roma klättrar med anledning av de här tre poängen de nu tar upp på samma, nämligen 53. Som Inter. De har hämtat in dessutom det målmässiga försprånget som Inter hade. Inte nästa omgång, men omgången därefter. Som blir omgång 28. Så får vi ett kanonmöte. I Milano på Giuseppe Meazza mellan Inter och Roma. Nuvarande ettan och tvåan alltså. Och det är ju ett synnerligen viktigt möte för att avgöra var ligatiteln ska hamna i år. Jag vet att Juventus i allra högsta grad är med. Juventus som ju spelade 2-2 just på Giuseppe Meazza igår. Mot Inter som har 53 poäng i tabelltoppen tillsammans med Roma. Bra skott från Dejan Stankovic som är utropstecknet i Lazio. Det var riktigt nära dessutom. Och det var nära att han kunde få göra ett andra mål och därmed bara vara två mål från Montellas utdelning. 4 av 5 mål Roma Montella alltså. Stankovic har gjort Lazios mål i matchen. Men jag ser rätt i tabellen här så är Roma nya serieledare på bättre målskillnad. Och det var nog inte många som kom till den här matchen idag och trodde att Roma skulle vinna med 4 minuters marginal. Nej, 4 måls marginal. Det är den 40:e derbysegern i historien för Roma. Och Lazio får från sin 7:e plats fortsätta försöka hitta vägar. Möter Brescia borta närmast. Och Udinese därefter hemma. Montella utbytt, så han kan inte göra ett femte mål. Men Totti är med och kanske kan göra ett andra. Om nu Roma ska göra något ytterligare. Stankovic, Lazios målskytt. Karel Poborski. Och Stefano Fiore. Bra Lazio-spel nu. Sätter upp för ett avslut för Stankovic som försöker sig på en Totti, nämligen en lob. Men det måste bli hörnor där, va? Han träffar ju först täckande Roma-spelare och sen också Anton Jordi, visste du det? Det är 6-1 i hörnor i andra halvlek för Lazio. Deras andra halvlek är ju ändå väsentligt bättre än det första, men lik förbaskat. Så är det Roma som leder också den här halvleken med 2-1 i mål. Även om jag tycker att de är värda utdelning på något av Mihajlovics duktiga hörner. Som där. 9-4 totalt i matchen i hörnen för Lazio alltså. När vi är framme i 89:e minuten. Är det Samuel som faller i närkampen med Hernan Crespo eller? Sabina. Är det. Som blir liggande efter den där duellen. En armbåg i nacken kanske. Från Crespo. Även om Sabina gick dit och så att säga blev ännu värre nedtryckt av den anledningen. Det är dömt en ny hörna. I den situationen. Ja, det är det nog. Och då betyder det i sånt fall 7-1 i hörnor i andra halvlek för Lazio. När vi är framme i den 90:e minuten.
Och vi kan se tillbaka på en klassisk föreställning. Oavsett vilket lag du nu håller på, så är det en match som det kommer snackas om ett tag. Och som vi kan minnas tillbaka till som Francesco Tottis och Vincenzo Montellas uppvisning. Minuter spelat. Det är stopptid. Kan vi räkna med 3 minuter sådan, tror ni? 2 minuter kvar. Sen är det slut på lidandet för Lazio. Och målen som Lazio gjorde i första, som Roma gjorde i första halvlek, för att sänka Peruzzis Lazio. Det är värt att se målen igen, givetvis. Inte minst med anledning av Tottis uppvisning. Francesco Totti här mot Dejan Stankovic och Stefano Fiori. Titta på den hälsparken där, som ställer Candela med den här ytan. Och Montella tar sig loss från nästa och gör 1-0 mot 0 för Roma. Vincenzo Montellas första, men det skulle komma mycket, mycket mera. Candelas inlägg, nästa är efter. Montella gör 1-0. Francesco Tottis rush här är förbi 4 stycken, ja kanske till och med 5 stycken Lazio-spelare. Peruzzi räddar, men vad gör nästa? 2-0 Montella. Det var andra gången av 3 i den första halvleken som nästa fick ge sig. Tottis löpning, magnifik, skottet bra, Peruzzis räddning mycket bra. Nästa, vad gör Karn? 2-0 Montella, tåspetsen räckte den gången. Och vem tror ni Montella är före den här gången på Tottis frispark? Om inte nästa, 3-0, Vincenzo Montella, Alessandro nästa utbytt i paus. Och Tottis frispark förvaltades igen av Montella. I den andra halvleken fick i alla fall, efter det att vi sett Tottis frispark än en gång, Lazio lite bättre fart på grejerna. Och 9 minuter in i halvleken kom reduceringen. Dejan Stankovic med matchens dittills snyggaste mål. Tungt skott från 32 meter som sänkte Antonioli och också sänkte sig ner i det bortre hörnet. Stankovic gav Lazio visst hopp, men det varade bara i 10 minuter. För sen var det dags för Montella att göra någonting utan Tottis hjälp för en gångs skull. Här står Totti nära, men Montella, han gör det snyggare till och med än Stankovic. 1 decimeter från vänstra krysset via ribban och in. Därmed är Capello glad. 4:e målet för Montella. Han var kung i matchen när det gäller mål i alla fall. Det målet sänkte definitivt Lazio. Sen kan man ju slåss om vilket mål som var det snyggaste i matchen. Men 5-1-målet, det talar för sig själva. Francesco Totti, varsågod och njut. Roma nya serieledare, 1 mål bättre målskillnad än Inter. De möts alltså om 2 veckor, den 28 omgången. Vilken match. 1 Roma, 2 Inter, 53 poäng var. 3 Juventus, 52. Sen är Bologna 4 med 44 poäng. Kiev och 5 med 40. Milan har 38. Lazio 36 i botten. Venezia jumbo med 15, de är ute. Fiorentina 21 poäng, Lecce 24 och Brescia 29 poäng. Just nu utanför Udinese och Parma ovanför strecket tillsammans med Piacenza, aktuellt indraget i bottenstriden. Kommande sport på Kanal Plus vill vi gärna visa för er.